så kommer till någon. Filma det jävla Va? Kom han spöra dig? Okej, vi tar. Lycka till på att gå och kör. Ska inte göra den 24 år? Jo, jag får så. Han var bra. Ja, fuskare. Tid! Jämt. Det är ett annat till Gustav! Det är klart! Första. 2 prickar på Felix. Gustav, han äger ett tapp. Gustav säger att han skulle äga ett tapp. Jag får nummer 3-0. Prickar hela vägen. Kommer han klara sig på någon pricka hela vägen upp? Det är han stormästare. Den juniormästare. Nej! Mina tankar. Klara Gustav sig igenom hela det går någon pricka. 3! Tja, det är cool. Alla skicka in nu.